Välkomna tillbaka till andra matchen i regionserien. Vi kommer ha Blueprint mot Full Kareta och det kommer vara Inferno som spelas. Samma mapp som matchen innan. Och vi väntar bara in lite spelare på servern, sen kommer vi att starta igång direkt. Som sagt, alla spelarna har inte connectat än. Kul att se att vi har fans i chatten. Det är väl, skulle säga, det är väl det är tittare från PAN bland annat. Men roligt att ha det här. Ja, vi väntar bara in sista spelarna. Sen kommer vi att starta igång direkt. Någonting som är kul är väl att IS, tidigare familjespelare, har spelat i Elitserien tidigare. Samma grej med PAN som spelat i Elitserien tidigare. Så det är ganska hög nivå på båda lagen som har väldigt bra spelare. Men som sagt, vi väntar in sista spelaren, sen kommer vi att starta igång direkt. Kul att så många är i chatten i alla fall. Så vi väntar bara in sista spelaren, sen kommer vi att starta igång Blueprint mot Full Kareta. Tidigare hade vi Deadly Kittens mot Karlstad King, ESC, på Inferno också. Det blev 16-8 till Karlstad King, men med sista spelaren inne så kommer vi faktiskt att starta igång. Se här om vi kan fixa igång det. Vi är alltså inne på servern, Full Kareta mot Blueprint, och det kommer vara knivrunda om vilken sida man börjar på. Inget lag som vill gå fram på kniven. Okej. Okay. Big Bag är inte feg. Se vem som vinner den. Full Kareta som får välja sida. Kommer antagligen få börja på C-sidan. Så ja, vi har Full Kareta på CT-sidan, Blueprint på T. Och vi får väl se om Blueprint har någonting speciellt som man ska göra, eller om det bara är Kevlar. Ser ut så, 5 stycken med pistolkevlar bara. Ingen utility alls, och det är samma grej på Full Kareta. Det är ingen som vill spela med i supporter, utan det är bara att rulla på. Precis som man bara vill wida mid, Blueprint är inte rädda. Big Bag har dock väldigt bra position och kommer gå in i CPL och plocka en och falla tillbaka istället. Om man har information på var bomben är någonstans. Full Kareta som har 3 stycken spelare mot B. Och det ser inte ut som att det är B man vill köra mot, utan Blueprint kommer fortsätta ta sig mot A-sajten. Frasse ensam kvar på sajten. Och det måste komma någon slags rotation för Full Kareta, för han kan inte stå här hur länge som helst. Frasse faller ner och det innebär att sajten är öppen för Blueprint. Kommer bli en enkel plant. Fortfarande 3 spelare kvar från Full Kareta, men man har tagit väldigt mycket yta från Blueprint. Se om man får någon slags öppning. Lunden söker flicka till sig Timothy, men sätter inte skotten. Hampsi med ett snyggt kille på Timothy. 2-2 just nu. Och IS inne på sajten, faller ner lika snabbt och Hampsi måste sätta de där skotten. Vet att det bara är Hams kvar som var tidigare inne på sajten, men Hams verkar ha tajmingen på honom och det är första rundan för Blueprint. Full Kareta väljer att inte force upp utan kör lite pistoler, bara 2 stycken flashes. Och det kommer nog bli att man flashar mid och går för wide och försöker plocka någon spelare här. Lunden fullkomligt redo på wide ut. Ifall det skulle behövas, allting handlar om timingen. Istället så kommer man bara gå ner hela vägen. Frasse är inte feg.
Men det ger också väldigt mycket information. Titta, man får med sig Queasy. Här har vi en information på spelaren i Pit Humpsy. Likaså kommer att klara second mid. Men det innebär också att B-sajten är helt öppen för Blueprint. Och Timothy är bara redo för att tagga ner resten av spelarna från full kareta. Kan till och med gå för en ace ifall han skulle vilja, men Big Bag sätter skottet till slut. Och det slutar inte bra för Timothy. Men man kan i alla fall spara en AK och en Galil ifall man vill från full kareta. Och det är man väl mer än nöjd med. Big Bag kan inte riktigt sätta digelskottet där. Hade kanske kunnat göra mycket skillnad. AS kommer bli testad och faller ner lika snabbt. Det är Pan som plockar honom. Och det innebär att man inte kan spara något vapen alls. Full kareta. Helt utslagna. Men har dock pengar för ett köp ifall man skulle vilja det här. Kommer inte ha fullt med utility, men har bra med firepower i alla fall. Full kareta som vill sätta ner foten. Och man kommer till och med spela passivt mot B istället. Man booster upp en spelare och spelar inne på sajten. Man kommer inte köra alls mot banan. Och Blueprint har tagit all den ytan för sig själva. Tre stycken spelare uppe på banan. Och smoken kommer att lägga sig. En minut. Eller ja, en minut 20 kvar på klockan till och med. Man har mycket att leka på ifall man är Blueprint. Men det ser ut som att det är B man vill köra på. Pan som kommer att måla av tre där man har lunden. Avmålad, tvingas att byta position. Men fortfarande har man inte kört igenom. Nu har man använt mycket av sin utility här från Blueprint. Man har bara en flash och en molotov kvar ifall man inte kör på det här. Och alla fem spelarna vid liv för full kareta. Full kareta som till och med har en smoke på Big Bag ifall man skulle vilja. 50 sekunder kvar. Och lunden byter position. Går för lite information här. Har sett Pan, man har sett bomben. Vet att det kommer bli ett B-avslut. Flashen kommer in. Lunden måste sätta de här skotten. Plockar en, plockar två. Hamsi lika så. Hamsi går för mer men kan inte sätta mer. Och det innebär att rotationen kommer. Det är snyggt jobbat från Blueprint. Hams ensam kvar in. En mot två kan i alla fall få ner bomben. Och rotationen kommer. Två stycken spelare från banan. Frågan är ifall Hamps kan lösa det här och plocka en tredje runda för Blueprint. Kommer gå för piken, plocka Frasse. Har även information på AS och han gör det så fint. Hamps klatschar i tredje rundan. Även ett lyckoskjut från Timothy. Och det innebär att full kareta är nere på Deagles igen. Tre stycken nades. Frågan är var man vill lägga dem någonstans. Nidar både banan och mid ser ut som. Men lyckas inte träffa någonting riktigt där. Frasse är redo att flasha ut både Hampsy och lunden. Ha en hel vit faller inte ner utan bara nedtaggad till 39. Och resterande från Blueprint kommer bara rulla in nu mot B. Nu måste man vara redo ifall man skulle vilja gå för det. Både Hampsy och lunden inne på sajt. Molotoven kommer ut. Och man kommer försöka bita här lunden. Så kommer vi försöka bita för Hampsy. Man vet dock med sig att det var en tillspelare här tidigare och man söker till och med Hampsy. Mauri gör det fint. Planten är fortfarande inte uppe. Det är en snygg boost från Frasse. Två mot fyra. Alla taggade från Blueprint och bomben är fortfarande plantad. Planten kommer in till slut. En liten annorlunda position. Mauri plockar en Pan lika så. Det är 4-0 för Blueprint som just nu bara leker, ser ut som, mot full kareta.
köp igen för full karete i alla fall. Och denna gången kör man 3 stycken spelare mot B. Ah yes, nedtagen väldigt låg till 52. Lunden 67. Men man får i alla fall banankontroll. Man kommer att falla av istället. Och för blueprint ser det ut som att man vill köra någon slags pop. Oh. Den där smoken var nog inte riktigt som planerat. Det innebär att man avbryter. Hoppar ner second istället. Men lång fortfarande avsmokad. Och man har full information från full kareta mot banan. Och det innebär även att man kan rotera över IS ifall man skulle vilja. 4 stycken spelare mot A. Big bag, AVP:n på väg mot short. Håller ifall man tar sig en liten peak. Och pan verkar lite manad. Och IS den där, nej det kan vara suverän. IS sprayar igenom. Man blev väldigt taggad från blueprint. Flashen kommer ut och då måste man göra någonting i blueprint. 45 sekunder kvar. Rotationen redan innan man är 4 stycken spelare här från full kareta. Och det verkar fallera väldigt snabbt. Pan löser 2 stycken. Timothy löser en. Man kan inte lösa den andra och det innebär att full kareta plockar sin första runda. Man kommer att köpa igen för blueprint. Man har råd en runda till. Dock bara en teknik i hand på Hampus. Eller Hamps som man kanske kan säga. Quincy med Mac 10. Åh, Timothy har information på en till spelare. Spray. Jag måste sätta den där sprayen. Och Hampsy lyckas ta sig därifrån och plocka ner Timothy likaså. Kan till och med smoka av. Men man tar sig igenom pan. På andra sidan smoken. Faller ner till slut och rotationen kommer in. Detta innebär dock att man inte kan köpa från blueprint utan man är nere på pistoler och full kareta borde vara fullt medvetna om det här. Big bag med en öppning på Timothy. Även Aya som kan plocka in en. Det är bara 2 spelare kvar, det är Pan och Hamps. Men om det är någon som kan göra snygga digelskott så vet vi att det är Pan. Ännu inte lyckas plocka någon. Och Big Bag plockar till och med Hamps som försöker ta sig ut i boiler. Men det finns nog inte mycket Pan kan göra i det här läget. Alla 5 spelarna vill liv och man kommer pusha överallt. Pan faller ner till slut och full kareta tar sig upp på 3. Lite mer långsam runda för blueprint. Man försöker spela lite mer default. Man har ju köp igen Hamps som lyckas röja sig undan från molotoven i alla fall. Och ta lite information för blueprint. Fullkareta som har backat av helt och spelar mer passivt in emot sight och sete. Frågan är vad blueprint väljer att göra i ett sånt här läge. Man har väldigt mycket yta mot banan. Smoke kommer ut mot lången och det innebär att man svarar med 2 stycken molotovs. Får ut väldigt mycket utility från full kareta direkt. Man har en snygg double setup mot short. Även en till spelare som kan hjälpa till. Som just nu håller hus ifall det skulle vara så.
Hampsi som bara står och giglar mot B med det 33 sekunder kvar. Tiden är knapp, man måste sätta fart nu och frågan är ifall Queasy kommer försöka baita ut någonting mot A, faller ner lika snabbt och det är B som kommer att vara svaret här för Blueprint. Lunden bakom smoken väljer att inte skjuta, man har information på honom. Tillsammans med Hampsi löser man två stycken, Hampsi löser en till och Lunden kommer bara wida ut. Försöker plocka med sig Timothy, men det är Hampsi som löser tre. Och det är en runda för full kareta, det är 4-4 kvitterat. Och detta innebär att det är dålig ekonomi för Blueprint ännu en gång. Man får inte ens planten med sig. Nu får vi se vad man väljer att göra här. Fyra stycken mot second mid direkt. Det brukar oftast vara en snabb runda när man har teknior i hand. Man löper bara upp mot mid, försöker ta så mycket yta som man kan snabbt. Rotationen har kommit för full kareta. Man har spelare på väg in mot sete. Och det faller snabbt. Man lyckas få med sig två stycken. Det är snyggt jobbat från Blueprint. Och man får med sig en plant lika så. 3-2 fortfarande favör för full kareta. Men en plant i det här läget för Blueprint. Det är drömscenariot. Plockar man även en till här, ja då har man gjort sitt jobb. Smoke kommer ut. Och Mauri som fortfarande sitter gömd inne på sajten plockar ner en. Sätter skotten på Hampsi lika så. Och det är en mot en, man har information. Lunden vet att han bara måste sätta ett skott på Mauri och det gör man. Lunden plockar sista. Och full kareta. Med en snygg retake. Men det var lite närmare än vad man trodde det skulle vara. Måste säga att det var väldigt fint spelare från Blueprint. Man plockar fyra stycken spelare på en runda man inte ens köpt på. Man får planten. Och för full kareta så är det väl lite extra jobbigt att man inte kan bygga den där banken som man har velat. När man tappar så många spelare. Men nu har man köp igen. Denna gången tre stycken spelare igen för full kareta mot B. Man försöker sig på en peak, men Big Bag kommer bara falla tillbaka istället. Och det innebär också att IS kan rotera mot A, där man har valt att stå lite mer passivt. Hampsi som köper lite tid med den smoken. Och Mauri verkar redo på att smoka av lången ifall det skulle behövas. Man har även tre stycken spelare i hus. Timothy som känner sig lite manad att peaka ut mot korta. De har både Frasse och Hampsi. Wyden kommer ut, Timothy plockar först när man måste rotera in mot sajten. Man har två stycken spelare där, Big Bag tillsammans med Frasse. Och man plockar Big Bag utan problem, Queasy. Men det är inte mer än så, Lunden måste lösa det solo. 1-3. Lunden kommer bara välja att spara istället och det innebär att Blueprint kan kvittera tillbaka 5-5. Löser en suverän runda, måste säga mycket på grund av Timothy som löser första frag mot short så pass snabbt som man gör och att man plockar ner holden där från full kareta som står i en snygg crossfire. Full kareta som har råd att köpa upp igen. Kommer denna gången bara köra två stycken spelare mot B. Det är Lunden och Hampsi. Men man väljer ändå att spela relativt aggressivt. Målar av och på andra sidan så har vi Hamps som försöker ta lite aggression i alla. Lunden känner sig manad, kommer få en flash ut, försöka ta en peak där. Men Mauri är redo med AWP:n också ifall man skulle wida för långt Hamps i trä.
kommer stå och slå tillbaka och det innebär att man spelar mer passivt. Ser ut som att man vill boosta upp Hampsi mot Sete. Flash kommer ut och jag gillar hur man spelar det här från Blueprint. Man har två stycken långt upp i B och man har två stycken uppe mid som försöker ta lite yta. Göra lite pressure mot full kareta. Snygg lägg på Creasy genom smoken. 39 sekunder kvar. Frågan är var man väljer att gå. Det ser ut som att man springer tillbaka från B. Det ser ut att bli ett avslut. Tre stycken spelare här från full kareta. Smoken kommer in 20 sekunder kvar. Nu måste man göra någonting snabbt. Ah yes, i en snygg pit-position tillsammans med Frasse där man står dubbelmannat. Faller ner lika snabbt. Frasse är dock där tillsammans med Big Bag som har tagit sig in genom smoken. Men Big Bag faller ner lika snabbt och det är 7 sekunder kvar. Man måste få planten här, Blueprint. Kommer lösa... Löser de ens planten? Nej! Och det är full kareta som plockar rundan in 2v2. Man hinner inte planta i tid. Blueprint förlorar mot klockan. Tanken var god men man var inte redo på att Frasse skulle stå i minipit och plocka plantan. Man hade aldrig clearat den positionen. De hade redan hade plockat en spelare i pit. Och det var faktiskt snyggt jobbat av full kareta. Och den gången kör man tre stycken mot B igen. Man vill verkligen ha den banankontrollen. Man kan ju säga att det verkligen hjälper Blueprint att det är så pass jämna rundor som det är. För en ekonomi är mycket svårare att hålla när det går fram och tillbaka. För full kareta, CTs vapen och allting kostar ju lite mer. Det gör det lättare för Blueprint att ha en bra ekonomi även ifall det går fram och tillbaka. Och nu ser det ut som att man bara vill köra in mot B-lunden tillsammans med uppboostad Hampsi. Hampsi som håller full kontroll. Men det är tre stycken spelare här, han måste sätta med en och det gör han inte, han får bara med sig Timothy. Men det innebär att det är en 2-mot-2 i alla fall och det är fortfarande doable för full kareta. Men vi vet hur bra Blueprint har spelat de här lägena förut. Och Mauri i den här pit-positionen, eller pool-positionen nästan. Gör det bra och IS nere på 24 HP, även avmålad, man har full information på honom. Tiden tickar. Inget defuse kit heller. Och Queasy bakom fontänen kommer att jämna ut 6-6 till Blueprint. Och som vi ser så är det inte bra ekonomi för full kareta. Det kommer bli en force up här. Eventuellt dubbel echo. Då man har för lite pengar för att köra en save. Och allt det för att kunna ha bra köp på sista rundan. Som sagt, vi är inne på runda 13. Men plockar man denna för full kareta, ja då är man tillbaka igen. Man vet också med sig att Blueprint inte har den bästa ekonomin själv. I och med att man har kört så mycket fram och tillbaka. Hamps plockar dock båda, han gör det så snyggt. Och det innebär att Hamps är ensam kvar bakom smoken. I hopp om att kunna plocka någonting med Pan är fullt redo på honom. Och det är 7 rundor för Blueprint och man tar ledning igen. Som sagt, echo här från full kareta. Man vill ha köp på den där sista rundan. Och Blueprint vet med sig att full kareta måste ha dåligt köp här. Kommer att välja att bara ta banankontroll som vanligt. Ser att det är inget sorts försvar alls från full kareta. Om man bara en spelare där, det är Lunden som står och jigglar lite med en USP. Resterande har sagt att ta sig in i hus. Big Bag kommer tyvärr inte kunna göra någonting med den där sysen. Och IS uppboostad. Lyckas inte lösa någonting. Och det är Lunden kvar. USP i hand.
en man och en dröm. Men det ser ut som att det är Blueprint som tar sig upp på en åttonde runda. Lyckas i alla fall dinka Timothy, men det är inte mer än så. Och nu har man ett köp här på sista rundan för full kareta som vill ha sin sjunde runda. Kan vara väldigt viktigt här när man har spelat CT-sidan också. Flash kommer ut, man vill ta över banan denna gången. Ah yes, redo för piken men faller faktiskt ner i molotoven med en nade från Pan. Och flashen kommer in, man vill verkligen ta den här kontrollen från Blueprint. Och Fulcareta har faktiskt valt att backa tillbaka helt. Blueprint som bara kan välja att spela det långsamt ifall man vill, vet att det bör vara 2-2 just nu. Och man har faktiskt roterat runt en till spelare, Frasse. Men frågan är ifall man kan gå för den där boosten, så ut som att Lunne verkligen ville ha en boost eller ge en boost i alla fall. Och Blueprint behöver inte ens köra på ifall man inte vill det. Man har all tid att leka med. Men titta informationen från Big Bag. Vet att det inte är någonting mot A just nu. 50 sekunder kvar på klockan. Nades i hand för Blueprint. Och nu kör man in. Man måste spela det bra. Flashen kommer in för Hamsi. Man är avmollad. Men den där mollon är inte 100%. Man kan faktiskt gömma sig baken ifall man vill. Och det är en 3-3. Blueprint kör in. Hamsi plockar en till. Queasy. Med en trade i alla fall. Men Hamsi fortfarande vid liv. Borde bara gömma sig. Och det är just det han gör. 4 HP kvar. Flashen kommer in. Big Bag som försöker hjälpa genom banan. Det är just det han gör. 7 runder för full kareta. Men det är Blueprint som plockar första halvan 8-7. Vi får se vad full kareta kan göra på T-sidan. Och om Blueprint kan stänga på CT. Pistol rundar nu. Och vi ser att det är fullt med Kevlar ännu en gång. Full kareta och Blueprint. Och man widear ut i mid. Man rullar bara på. Det ser ut som en Blueprint-runda nästan på pickan. Hamps plockar en. Hamps plockar två men blir tradad till slut. Det är IS som sätter ner foten. Quiz är dock där för att hjälpa till inne på sajten. Och det innebär att Big Bag är ensam kvar. Och man blir omringad överallt. Pan löser sista skottet. Och det är Blueprint som vinner pickarundan. Fulcareta som väljer att spela med Deagles kommer inte att köpa upp helt utan vill ha ett ordentligt köp nästa runda. Och det är 3 stycken MP9 i hand för Blueprint. Men ganska standard runda då. Man spelar passivt mot B, relativt passivt mot A också. Big Bag nertagen till 8 HP. Kommer välja att falla av istället. Ta sig in mot hus där man har Frasse. Hamps lyckas plocka med sig en men blir tradad lika snabbt. Och Queasy går också ut med en peak. Plockar två. Sätter nästan sprayen för en tredje. Tar ut Uspen istället. Och plockar Lunden till slut. Hamps är ensam kvar. Deagle i hand. Vet att Queasy bör vara låg. Sätter inte skottet på Pan. Och det är 10 runder för Blueprint. Gillar det här man gör från Blueprint. Man kör ner i mid. Man har 2 stycken mot second. Tillsammans med Timothy uppe i hus. Och det är snygga trades.
Det innebär att Fulcareta bara har Ejas och Lunden kvar på en köprunda. Plockar Pan till slut som försökte ta lite information mot Banan. Utkvitterar 2-2, men Mauri lyckas pusha ner. Ajas måste lösa det solo. Timothy tar sig ner till sin teammate och Ajas kommer bara gå för planten här, ser det ut som. Smokar av Banan. Har inte information på var Timothy har tagit sig någonstans. Bara Galil i hand. Smoken mot Coils kommer in. Flashen. Oh yes. Måste spela det smart för att vinna en sån här 1v2. Väljer att stå kvar bakom smoken. Och man söker av överallt. Man borde ha informationen här från Blueprint. Timothy som bara kommer att hålla det. Oh yes. Lyckas inte sätta skotten. Det är 11 runder för Blueprint. Och det är så bra spelat. Man vet var han är någonstans. Håller bara defen. Och tar sig upp till 11. Och det innebär också att man vet att Fulcareta inte har så bra med pengar. Man kommer att köpa upp 4 stycken AKs, en Galil. Men det är knapert med utility på några spelare. Fin utility som kommer ut från Blueprint. Taggar ner AS till 63. Big Bag till 52. Och man väljer faktiskt att stå kvar vid Sandbags. Och det är Pan tillsammans med Mauri. Och det ser ut som att man vill boosta upp över smoken. Pan nertaggad till 19 HP. Kommer att smoka av istället. Och det ser ut som att man backar tillbaka. Men blir tagen i sista sekund av AS. Och på andra sidan spelar man bara passivt här från Blueprint. Man har Humps som giglar mot både Boiler och Mid. Och det är 3 stycken spelare utanför A. A-site helt öppet för Fulcareta. Och Blueprint måste vinna det här 2-5 snarare. Ifall man vill ha en chans. Man har information redan här och det ser ut som att man bara kommer gå för saven eventuellt. Kanske en exit frag. Nej, man går inte ens för exit. Man kommer bara gömma sig allt vad man kan. Med all rätt så man har inte riktigt de där pengarna från Blueprint. Spara så mycket man kan. Har även lite utility där på Queasy. Och om vi tittar lite snabbt på tabellen så ser vi en klar topfragger. Humps på 22-13 just nu. Och han gör det väldigt fint för Blueprint. Man väljer att köpa upp kring de två vapnen man har. Men titta Big Bag med en snabb öppning på Pan som inte verkar alls redo på den där piken. Boost. Kommer ut istället. Ah yes. Träffar inte riktigt med den där nejden. Men tanken var god i alla fall. Och Fulcareta har väldigt mycket tid att arbeta med. Ifall man skulle vilja det. Som sagt Blueprint. Oh! Den landar man dock. Queasy. Nere på 52. Blueprint som står 2-2 just nu. 2 mot B. 2 mot A. 55 sekunder kvar på klockan. Och IS fortfarande mycket utility i handen ifall man vill köra mot den här B-bombplatsen. Molotov kommer dit. Det ser ut som att det är B man vill avsluta mot. Queasy bakom Molotoven dock. Försöker gå på piken men faller ner till IS.
Fortfarande 5 spelare vid liv för full kareta, men det är 26 sekunder kvar. Och 2 stycken redan inne mot Construction. Mauri faller ner lika snabbt. Hampstock, toppspelaren just nu, faller ner också och lyckas bara få med sig en. Det innebär att Timothy är ensam kvar. Kommer bara gå för saven väldigt snabbt. Lunden försöker leta rätt på Timothy, men verkar inte hitta honom. Timothy som har gömt sig väldigt djupt här mot second mid. Vill bara överleva och plocka med sig vapnet till nästa runda. Så om vi tittar på pengarna. Blueprint har nog inget annat val än att spara en sån här runda. Ha en Hero M4 på Timothy. Vi får se om Timothy kan göra någonting speciellt med den här. Lunden har tagit väldigt mycket. Ita har även smakat av uppe i banan. Så spelarna i Blueprint har ingen aning hur mycket man har tagit. Under tiden så söker man sig upp i mitt. Man får med sig Hamps till slut. Queasy dock med en väldigt rak digel. Fortfarande vid liv. Men han är också den enda spelaren som är här mot A-bombeplatsen. 3 stycken spelare från Blueprint mot B med rotationen redan på väg. Det är Timothy och Pan. Timothy då med Hero M4 just nu. Som måste försöka lösa någonting för Blueprint. Timothy lyckas plocka 2 stycken. Han gör det bra! Hampsi lyckas få med sig traden i alla fall i hus. Och bomben måste fortfarande ta sig in mot sajten. Timothy håller krossen. Lyckas inte sätta skotten. Timothy är nertagen till 20. Har dock med sig Mauri som kan plocka en AK som ligger mot lången. Och det är fortfarande doable för Blueprint. Jag måste säga att det är ändå en väldigt fin runda. Här hade man bara en M4 att leka med. Men det är bra positioner från full kareta. Man linar nästan upp, Lunden plockar båda 2 och det är 10 runder för full kareta. Dubbelsiffrigt. Och man knaprar igen. Men Blueprint har nu pengarna för att kunna köpa ifall man skulle vilja. Det är just det man gör. M4 i hand. Inte råd till någon AVP dock. Dock vet jag inte vem som är AVP-main i Blueprint. Har de någon som är AVP-main? Tänker, ni har ju så många fans. Borde vara någon som har koll på det. Vem det är som swingar av AWP:n. Men jag gillar hur man gör här från full kareta. Man spelar defensivt mot alla fronter. Man tar inte så mycket. Man söker sig fram överallt. Men lika så för Blueprint, man spelar defensivt mot B. Man har en nice setup här mot A. Där man har en under och en på taket. Man har även med sig Timothy som kan swinga ifall det behövs. Och sekunder kvar på klockan och man försöker göra lite ljud mot B, men ännu är det inte klart var man vill ta sig någonstans för full kareta. Men Timothy håller stenhårt, får med sig Big Bag i ryggen. Och frågan är ifall det sätter käppar i hjulen för full kareta eller ifall man kör mot A ändå. 25 sekunder kvar, man måste köra rakt in i den här dubbelsetupen. Och det är så pass snyggt från Blueprint. Man släcker ner hela och det är bara Lunden kvar.
Lunden saver sin AK till rundan efter. Man har råd att köpa upp här och droppa runt. Tio just nu. Full kareta. Som verkligen vill plocka tillbaka med blueprint. Gör det suveränt just nu. Hon har även med sig lite extra utility mot B. Ännu en långsam runda från båda lagen. Gillar molotoven där från Big Bag. Mot Lången. Och ännu en gång har vi den här dubbelsetupen. Hamp som står anti-flash till och med. Redo att swinga. Hamp plockar ren. Nu har man information på honom. Hamp tillsammans med Queasy och Queasy löser den tredje. Och det är stängt. Hamp lyckas i alla fall plocka tillbaka en. Flashar ut sig själv med Queasy. Lyckas inte sätta skotten. Lunden öppnar upp. Och det är 2-2. Utkvitterat. 38 sekunder kvar och man kan få in planten i alla fall. Och det är bra spelat från Fullkareta. Svårt att öppna upp där mot den där snygga hålen från Blueprint. Men man hittar den till slut. Molotoven kommer in. Hampsi. Väldigt låg i HP. Hade fallit ner ifall man satt i pit. Men överlever inne i jail. Man får faktiskt med sig Pan också. Och Lunne kan bara spela på det här. Mauri kommer inte ens vilja gå för det. Kommer bara välja att spara istället. Fullkareta har lyckats. Och det är så snyggt. Jag tror till och med det var en 2-5, va? Som man lyckades lösa här från Fullkareta. Hamsi med 3 stycken. Lunden med en viktig kill mot short. Och man kan till och med spara med sig en AWP till nästa runda. Man har råd till ett köp här från Blueprint. Ännu en gång spelar man väldigt passivt och det innebär att Fullkareta kan ta väldigt mycket map control. Lunden tillsammans med Frasse. Som tar över hela banan. Även Hamps emot hus. Plockar med sig Hamps. Och det innebär öppning för Fullkareta. Och här kan man välja att bara sakta ner tempot ännu mer ifall man vill. Blueprint som just nu står 2-2. Och det ser ut som att man vill smoka av mot short. Aja som bara håller i smoken. Men istället så ser det ut som att man tar sig mot banan. Och där är bara en ensam Mauri kvar mot B. Har en snabb rotation i Pan ifall det skulle behövas och Pan kommer bara springa tillbaka och då har man full information från Fullkareta i alla fall. Pan måste sätta skotten däremellan. Plockar en till slut. Och Mauri faller ner lika snabbt. Pan. Plockar nästan Frasse också. Frasse nere på 9 HP. Men bombplant kommer in. 2 stycken väldigt tägare från Fullkareta. Och 3 manna retake är på full ingång. 3 stycken flashes för Blueprint ifall det skulle behövas. Pan har tagit sig väldigt långt fram men sätter inte skottet på Lunden och det innebär att Lunden kan wida ut. Men kan inte plocka mer än så, det är Timothy som sätter ner foten. Det är ett snyggt skott från Frasse. Frasse med AWP:n. Man har faktiskt lyckats ta sig förbi. Ah yes! Vinkelar, men det finns inte så mycket man kan göra från Timothy. Man kommer bara försöka springa därifrån. Men Hamsi plockar ner honom till slut. Och det är kvitterat 12-12. Fullkareta säger att man inte alls ska lägga sig här. Utan försöker köra rakt in i kaklet. Och plocka den här matchen med Blueprint gör det inte lätt. Blueprint
dock nere på Echo. Har bara en scout i hand på Timothy. Och om man inte gör någonting riktigt fint här så ser det som att Fullkareta kan ta sig till en 13:e runda innan Blueprint har en chans att svara. Big Bag. Som bara kommer stå och hålla pushen i second. Ifall det skulle komma en och Hampsy tittar så nära ner. Dinkar faktiskt Hamps. Men kan inte sätta fler skott efter det. Fortfarande 5 spelare vid liv för Blueprint. Smoken kommer ut mot korten. Timothy mot långa plockar i alla fall en med Scout HS. Och det gör han jättefint. Han har även fått in en rotation. Det är Hamps inne i en libba. Lite mer passiv hållning. Plockar ett snyggt digel HS. Frågan är om man kan plocka mer. Hamps, vad gör du? Plockar 2 stycken. Och det är 2-2 ännu en gång. Planten kommer komma in. 40 sekunder kvar. Och det är Pan och Mauri kvar. Men det är 2 stycken USPs. Pan plockar med sig en AVP i alla fall. Och Hampsy sätter skotten till slut. Lunden lika så. Det är Fullkareta som plockar den här rundan. Men ännu en gång så är det Blueprint som gör det väldigt bra. Alltid i såna här rundor så har det gått bra. För Blueprint. Man har tagit många spelare även fast man har haft USP på flera i laget. Men nu har man ett köp från Blueprint. Man vill ta tillbaks. Och Hamps vill ta sitt 30:e kill. Så vi kan se här i scoreboarden. Ännu en gång så ger man banankontroll till Fullkareta. Man utmanar inte alls så mycket som Fullkareta gjorde på CT-sidan. Och Mauri kommer bara hoppa för information. Väljer att smaka av relativt tidigt. Frasse. Som flashar in mot mid. Man vill ta lite kontroll. Och det är väldigt passiv hållning från Blueprint denna gången. Man vill inte ge någon slags öppning någonstans. Men det innebär också att man kan ta sig väldigt långt upp. Fortfarande 2 stycken spelare mot banan. 3 stycken som letar sig upp mot A. Big Bag. Och frågan är om han är redo på Queasy. Queasy som står i en liten offervinkel. Tar faktiskt upp smoken. Och kan smoka av Hampsy istället. Molotov in i stora pit. Det innebär också att Timothy kan rotera runt och hålla en extra snygg crossfire ifall det skulle behövas. 33 sekunder kvar och alla spelarna har tagit sig emot A istället. Blueprint måste hålla det här suveränt. Queasy plockar en, Timothy plockar en. Och det är en snygg crossfire. Hamps inne på site. Lunden faller ner i rygg och det innebär att Frasse är ensam kvar. Frasse med många vinklar att söka. Och även rotation som kommer komma in från Blueprint. Har ingen tid alls, kommer bli skjuten i ryggen. Det är Pan som plockar honom till slut och det är kvitterat igen i 13-13. Blueprint vill verkligen inte släppa någonting för Fullkareta. Denna gången kör man mycket mot bananerna. Nej, den sitter suveränt. Man kommer bara löpa fram. Smoken kommer in. Hamps är helvit. Och Ayes är där för att hjälpa till. Om man tar sig i alla fall in på sajten och kunna få en plant. Pan som försöker wallbanga igenom. Men jag tycker ändå att Fullkareta gör så mycket i en situation där man inte har så mycket vapen. Kan man nu plocka med sig någon så har man gjort väldigt mycket i en sån här runda. Och det är 2 stycken snabba. Det innebär också att Frasse har tagit med sig en AK i handen. Och alla 3 spelarna från Blueprint tar sig från CT. Och det här gillar vi Ayes med en AVP i handen. Och det är så snyggt jobbat! Blueprint som fortfarande håller
Deffen och det är Queasy. Ta den 14:e runda, det där trodde man inte. Man trodde man hade plockat snubben som diffusare. Och det är... ja, väldigt fint jobbat från Blueprint. Men även full kareta. Man hade inte ens ett köpt där. Man hade inte ens köpt. Om man lyckas plocka 4 stycken spelare. Sen så vinner man ju på en Ninja Diffuse ändå. Men väldigt bra spelare tycker jag från båda lagen. Blueprint som håller kvar sin ledning. Flash från Frasse. Väljer att ta över banan igen. Som sagt, free real estate nästan för full kareta. Det är inte mycket som händer här från Blueprint. Och det är en liten boost up. Mauri som är uppboostad på 3. Och ännu en gång har vi en långsam runda från full kareta. Som sagt, man försöker söka ut alla positioner från Blueprint. Man vet att Blueprint spelar väldigt långsamt och passivt på CT-sidan. Och ännu en gång har vi Quiz i den här vinkeln som är riktigt snuskig. Hamsi tvingar tillbaka. Istället så är det Big Bag som lockar till sig en kill mot Lången. Och titta vad Big Bag har tagit sig in i CT. Och det innebär att man måste hålla bakifrån här för Pan. En Pan fullt medveten kommer falla ner till Big Bag. Big Bag som är... ja. Single-handedly tar hand om det här själv. Smoken kommer in mot Zeta också. Man får en plant. Lunden som har en fin position. 2-3. Queasy tillsammans med Hamps. En spelare mot Banan och en från Zeta. Hamps är inte ens medveten om att Lunden kan stå där. Det är bara att Queasy är ensam kvar. En mot 3. Ser inte ens ut att vilja gå för det. Kommer bara att backa tillbaka. Försöka spara AK:n. Detta betyder dock att full kareta kan plocka till sig en till runda 14-14. Matchen är pausad. Det är Big Bag som pausat, alltså full kareta som kommer in med pausen. Matchen är anpassad och Blueprint kommer att köpa upp igen och det är inte det bästa köpet och jag skulle säga att det är lite av en gamble här. Man köper upp 14-14 rundan och det innebär att förlorar man denna så är full kareta uppe på 15 och sista matchrundan så har man ett dåligt köp i så fall från Blueprint för att ta sig till OT. Så mycket hänger på den här rundan, väldigt viktig för Blueprint och Frasse plockar med sig en öppning i AWP:n. Även Lunden som plockar igen. Molotoven är bra. Innebär att Mauri inte kan ta sig tillbaka. Men det är skitsamma när Mauri aimar som man gör. MP9 i hand. Kan till och med byta upp sig ifall man skulle vilja. Men nej, den är snygg. Taggar honom bara 10 dock. Och rotation har till och med kommit in för Queasy. 2 spelare just nu mot Banan. En spelare som håller passivt mot AD, Timothy. Med en digel i hand. Som sagt, väldigt viktig runda här för Blueprint. Och Mauri plockar upp smoken. Kan vi smoka Banan? Och Hampsi ser ut att vilja söka sig mot A. Och frågan är hur mycket han kan hitta innan man kommer in på en rotation här. Timothy som jigglar mot hus. För att ha lite information i alla fall och titta tajmingen. Hampsi. Och nu har man information att det är en spelare mot husrotationen har till och med kommit in. Queasy som har tagit sig mot Lången kan ta information om att det inte är någon mot korta alls utan det är bara Hamsi där. Hamsi
som försöker sälja hela den här före full kareta. Resterande två är fortfarande mot banan, men det är 20 sekunder kvar och Hamsi faller ner. Och frågan är vad man väljer att göra här från full kareta. Ska man gå mot B? Det är nästan det man måste göra. 10 sekunder kvar. En spelare inne på sajten. Och vad är det som händer, Mauri? Som kan vinna den här rundan enbart för Blueprint. Om man plockar spelaren som plantar. Och det lyckas man inte göra. Planten kommer in med 2 sekunder kvar. 2 mot 2. Och IS och Big Bag försöker ta så bra positioner man kan göra. Man borde vara medveten att spelarna är mot sajten i alla fall. Ah yes. Dock bara 7 HP kvar. Och Timothy försöker tappa ner Big Bag. Och Queasy lika så. Man har information på båda CT-spelarna. Men nu blir tiden knapp. Man har defuse kit på Queasy. Men sätter inte skotten Big Bag. Vad är det han gör? Vilken runda. Plockar båda två till slut. Och det innebär att full kareta tar sig till 15. Och det är sista rundan. Blueprint har inte bra pengar för att ta sig tillbaka. Titta köpet från Blueprint och det är avgörande rundan, det är runda 30. Antingen tar man sig till OT för Blueprint om en chans att vinna den här matchen. Eller så är det full kareta som plockade 16-14. Det är det som vi kommer att få se, Queasy. Wallbangad ner till 27. Och det är bara en M4 i hand på Mauri. Men är det någon man vill ha en M4 på så kanske det är Mauri just nu. Som verkligen steppat upp när det behövts. Frasse, som försöker ta så mycket yta som man kan, har hela banan. Som sagt, man spelar passivt igen från Blueprint och frågan är ifall man nästan har gett för mycket på alla dessa CT-rundorna. Det är väldigt sällan som man har valt att utmana mot bananen jämfört med vad full karete gjorde på CT. Men som sagt, avgörande runda nu. Och Hamsi, ännu en gång i denna positionen, vet att det är en spelare mot Pitt. Smoken kommer ner, man har information på Timothy också. 42 sekunder kvar. Det är do or die för Blueprint. Och det är inte det bästa köpet. Som sagt, bara två stycken spelare mot B just nu. Men jag gillar positionen från Pan. Mauri plockar en. Lunden tradar honom, men Pan helt vit plockar en i alla fall. Plockar två. Och det är bara Big Bag kvar. Två stycken väldigt tägare för Blueprint. Och Timothy lyckas ta sig förbi. Det är också Big Bag. Alla tre spelarna från Blueprint kommer att ta sig mot CT. Big Bag har ingenting annat än en AK i hand att arbeta med. Och sätter inte skotten. Och det innebär att vi kommer ta oss till OT. Blueprint kommer att plocka den 30:e rundan. Och göra så att det blir 15-15. Det är ingen av lagen som ger upp. Full kareta levererar samtidigt som Blueprint också steppar upp och spelar suveränt just nu. Väldigt mycket på grund av Hamps som ja, spelar suveränt, som sagt. En paus kommer in från Blueprint. Jag ska snacka ihop sig om man ska göra någonting här. Vill ju vinna den här på OT. Så ja, matchen on pausad. Vi kommer börja vår första OT här. 15-15 full kareta mot Blueprint matchens, eller dagens senaste match och sista match också. Ännu en gång ser vi hur Blueprint spelar. Dubbel setup mot short och passivt mot B. Mauri som då kollar en vinkel med AWP denna gången. I hopp om att plocka en innan man får ner smoken.
Får syn på Frasse. Molotoven kommer ut. Och det är faktiskt Lunne som kommer ta sig förbi. Sätter inte skotten, och det är så viktigt för Mauri att plocka en till. Och det innebär faktiskt att man har hela B-bomplatsen. Planten kan komma ner. Rotationen är väldigt långt ifrån för resterande Blueprint-spelarna. Hamps försöker line upp båda två men får bara med sig en innan han blir tradad i molotoven. Och det innebär att bara man sparar den här M4:an och utility man har på Timothy. Fulla Kareta som plockar första rundan i Joten. Och gillar det här vapnet på Mauri. Jag valt att köpa en AUG. Och det ser ut som att det är samma uppställning igen för Blueprint. Denna gången boostar man upp en spelare. Och två stycken mot Short igen. Big Bag lyckas plocka med sig en. Timothy är där för att wida ut. Och Hampsi som hoppas på lite timing kommer faktiskt bli avsmokad istället. Ser att det är en liten glipa. Lyckas inte träffa skotten på Timothy. Och det innebär att Blueprint faktiskt har spelarledning 4-2 just nu. Liten glipa den där smoken. Men Pan kommer med resmoke i alla fall. Man spelar just nu 2-2. Och det innebär också en liten öppning för full kareta. För där man går så är det bara en 2-2. Även Pan, ifall man skulle vilja gå mot B, är ju väldigt låg nere på 22 HP. Lunden smokar av sete. Man kan till och med molla av. Det är två stycken mollor som kommer ut samtidigt från Blueprint. Men det innebär också att man inte har fler kvar. Molotov å andra sidan mot Pan. Och han faller ner i molotoven. Mauri ensam kvar i smoken. Liten glipa i den och han löser båda två. Mauri storspelar just nu och det är 16-16 för Blueprint. Sista rundan här innan man byter sida. Och se vem som kan ta ledning i den. Blueprint som ännu en gång faller tillbaka och Big Bag lämnar matchen. Okej. Det innebär att det kommer vara en 4-5 på den här sista rundan. Gör läget lite extra svårt för full kareta. Pan med molotov i hand. Får med sig Frasse och det är en 3-5. Pan kan till och med springa iväg och ta en bättre position. Rotationen kommer in. Hampsi som bara står och lurkar mot A. Kan nog inte göra så jättemycket. Och det är synd att behöva spela Ote en sån här runda när en spelare från laget ramlar ur matchen. Ah yes, lyckas faktiskt kvittera den 3-3, fortfarande doable. Och titta här, Hampsi har tagit över hela A-sajten. Man kan springa in med bomben utan problem. Och Lunden har till och med tagit sig hela vägen runt. Hampsi med en bra position, man måste dock expecta att han kan ha tagit sig så här långt fram. Hampsi inne i Libba. Plockar med sig Mauri och nu har man informationen. Timothy fullt medveten. Och Hampsi plockar faktiskt en till. Hampsi gör det här suveränt. Har även information på sista med Queasy. Får ner Hampsi till slut och det är en mot en. Lunden måste spela det här riktigt snyggt för att det ska gå vägen. Queasy.
Kommer inte att söka av lilla Pitt. Går för smoken. Man har information. Och det är 17 för full kareta som vinner det i en 4v5. Man vinner i en 4v5. Det innebär att vi kommer ha blueprint på T, full kareta på CT, men matchen är pausad då en spelare från full kareta lämnade under rundan. Jag har faktiskt ingen aning hur länge det kommer ta. Vad som har hänt med Big Bag. Se om vi kan. Ser inte ut som att någon vet vad som har hänt med honom, men vi väntar in honom i alla fall. Så länge så kan vi ju sätta på lite mysig musik kanske. Ja. Och där kommer han. Big Bag. Behövde spara lite musik för att han skulle komma tillbaka. Då kan vi rulla tillbaka den igen. Behövdes inte mer än så. Han ju knappt sätta igång den innan Big Bag var tillbaka. Och som vi ser nu, full kareta i ledning 17-16. Och det är full kareta på CT, blueprint på T. Big Bag tillbaka på servern. Antagligen är glad att se att laget vann 4 mot 5. Även fast det började väldigt snopet. Och Lunen plockar faktiskt med sig Hams och Nade. Och det är just så här man inte vill att det ska börja ifall man är blueprint. Pan combat AVP ser ut som. Inte alls rädd. Kommer bara ta piken upp mot långa, men det är en väldigt passiv hållning där från IS. Man väljer att inte hålla den piken. Hampsi, som till och med har pushat ner trä. Kommer ha väldigt mycket information var blueprint kan vara någonstans. Har även med sig Lunden som håller första piken. Då kommer informationen på Hampsi. Å andra sidan så tar man sig upp mot mid. Frasse och full information på det. Big Bag tillsammans med Frasse löser en öppning på Pan. Och Hampsi likaså mot Banan. Din var Timothy. Och Queasy måste ta sig tillbaka. Bomben droppar i span. Och du har full kontroll för full kareta. One tap för Hampsi. Och det är 18 rundor. Det är alltså match på poäng här för full kareta. Blueprint kan alltså inte vinna denna oten längre, utan man kan bara ta sig till en till ote ifall man vinner resterande två rundorna. Full kareta som vill stänga ner matchen med en vinst, som bara behöver en till runda. Och jag gillar det här från full kareta. Man tar verkligen banankontroll. Tre stycken spelare där. Och Lunden som försöker få med sig någon slags pik bakom smoken. Pikar till slut men faller tillbaka. Och Queasy har lyckats ta sig långt upp. Kan faktiskt secura banan för blueprint. Men det är fortfarande en 4-5. Och det är i full karetas favör. Full kareta som bara behöver den där sista rundan för att plocka matchen. Och det är just nu tre stycken spelare mot banan för blueprint. Pan som fortfarande håller mot A, försöka hitta någon slags öppning ifall någon pushar för information ner i mid. Men det är en väldigt passiv hållning för full kareta, och Big Bag ser till och med ut att vilja rotera nu när utilityn kommer ut mot B. Hampsi uppe boostad på trea.
Får även med sig lunden mot Coils. Man plockar till och med Pan. Och nu är det bara Mauri kvar. Mauri och en dröm, en mot fyra. Och det innebär att det är 19-16 för full kareta. Väldigt bra spelat måste jag säga. Blueprint mot full kareta. Men det är full kareta som plockar hem den 19-6 till slut. Och det innebär faktiskt att det var vår sista match idag. Men nästa gång regionserien är tillbaka så är det ju på söndag klockan 19.00. Det är alltså söndagar och måndagar klockan 19-21. Men vill ni se mer av svensk CS så har vi elitserien som är här redan imorgon. Tisdagar, onsdagar och torsdagar. Och det är alltså i studion där i Stockholm som är imorgon. Missa inte det så får ni ha det så jättebra. Så hörs vi på söndag. Thank you.